grejer. Mm. Tänk på att kardanet är dåligt. Det är ett annat bakhjul. Burva vatten, det var här. Dra dem på backen.
Vilken smartast, drar den på backen eller? Alltså det är så mycket vatten på den. Kan du lysa här framme? Jag får Nej, jag får inte ha bias. Fast på din sida, det är ingen fara, Tim. Nej, men alltså, ner är fan värre än upp. Jag har typ 10 cm vatten här på golvet. Ja, jag får sitta kvar här uppe. Jag hoppar över dit. Jag sitter kvar, du. Det är blått! Brrrr! Ja. Det rinner ur vatten. Kommer det inte lite kiss nu, eller nej? Du blir, tror jag. Kanske. Jag har tagit mina ben.